Ja, hej allihopa. Den här gången så tänkte jag göra någon form av Filmskolan 3, om man skulle kunna säga som så. På grund av frågor jag har fått gällande effekter och liknande. Ja, problemet i de gamla videorna jag gjorde så hade jag väl inget vidare perfekt sätt att visa hur man gör effekter, men det var ett ungefär riktigt ghetto basics hur man kunde göra det på. Men om man nu har till exempel Windows Movie Maker som jag har, så finns det faktiskt tillval för effekter och liknande som gör att man kan få det att se lite snyggare ut. Och grejen med effekterna är att visst, de är okej, men de är väldigt begränsade. Jag kan visa ett exempel här och nu. Om vi till exempel tar Megatron-bilden här och drar ner den. Sen tar vi den här tomma bilden och drar ner den. Sådär. Och så tar vi och gör en explosion med hjälp av explosionsklipp som jag har laddat ner. Finns länkar på det i det här klippet. Vars man laddar ner alla dessa grejer ifrån. Man måste också ladda ner ett tillval för att få dessa explosionsklipp att fungera. Alltså en effektadination, en som lägger ihop klippen. Så, där då. Som nu om allting är riktigt bra så ska man bara rätta till så att klippet ligger bra till. Och först nu när man spelar det så blir många irriterade eftersom att det blir ju svart när man spelar klippet. Och det vill man inte ha. Men vad man måste göra då för att det ska fungera är att man måste lägga till det här tillvalet som man hittar på Video Transitions. Det heter Composting AMB, Add AMB. Alltså att den lägger ihop lagren. Och eftersom att explosionen är på ett svart lager så kommer explosionseffekten att bara synas medan det svarta kommer försvinna. För den här komposeringsgrejen gör att den tar bort det svarta. Så, här ser själva effekten ut då. Ser ni? Den försvann. Det var väl inte den mest jämnaste effekten. Man får hålla på med det här en smärre evighet innan man får det att bli riktigt, riktigt bra. Men det här är principen för de mesta effekterna. Problemet med explosionseffekter, vad du än väljer från detta hemsida som har de här explosionseffekterna som är från sidan eller från andra sidan eller om det är till exempel rök. Man kan även ha rökeffekter för det kan ju vara bra att ha ibland. Grejen med dem är att ja, som till exempel den här musikgrejen är att de är låsta. Precis som alla andra rökeffekter man kommer hitta här så är de låsta i ett läge. Så om du försöker få det att vara i något annat läge så kan det bli väldigt svårt. Och ibland kan det till och med vara att du måste kolla med bilden så att bilden hamnar rätt. För annars kan det bli att röken kommer för högt upp eller att ja, för mycket åt sidan. Det är problemet med Windows Movie Makers explosionseffekter, rökeffekter och liknande. Det är ganska låst. Just allt det här där man ska komposera. Man måste också ha lite utrymme för dödtid som man kan klippa bort. För den kommer oftast inte hela vägen in på själva bilden eller filmen man har, utan då måste man ha som en liten bit i förväg så att man kan klippa bort det eftersom att den inte kommer hela vägen. Som ni ser här, den kommer bara till hit. Kommer inte ända vägen upp dit. Samma här har ni också lite dödtid som den inte når riktigt. Men med det sagt och gjort, där har ni ett enkelt exempel på hur man gör sånt. Nej, låt oss då istället titta på blåskärmseffekten. Om man till exempel ska ha ett hav som det här havet. Och så, ja, ni vet ju hur jobbigt det är att animera hav. Och ja, ni vet, vind och liknande. Och så vill man ha att det hela tiden rör sig. Så det kan ju vara lite jobbigt att göra det om man samtidigt ska fokusera på ett par gubbar som rör sig. Så vad man då kan göra för att underlätta det hela för sig,
så kan man nämligen använda sig av blåskärmseffekten. Man kan också använda det här när man gör flygscener. Det är väldigt vanligt att man gör det. Som till exempel... Ja, här kan vi börja med båtmontaget. Då skjuter man bara över bilden så där. Och man måste ha en väldigt skarp blå färg för att det ska funka. Och då använder man bara blåskärmseffekten som man laddar ner via Google. Och det här... Vänta, jag gjorde fel där. Och det här kommer att bli resultatet då. Man får ju hålla på tills man är nöjd, dra ihop det och så. Så nu ser det ut som att de är ute på havet i båten. Fast problemet är att, som ni såg, så klickar blåskärmen igenom ganska ofta. Som här på det röda och liknande. Och det är tyvärr ett fel med blåskärmen här, att den är väldigt finkänslig. Den har en tendens att ta sig igenom färger som röd, lila, någon typ av blå, vit färg. Ungefär vit fast lite mörkare. Så att det gäller att få ljuset att vara rätt på figurerna när man använder blåskärmen. Det gäller att välja sin färg var rätt. Och kanske på varje bild med hjälp av GIMP eller Photoshop eller Paint för den delen försöka repa skadorna som blir. Nåväl, låt oss se på GIMP.org som ett annat, eller GIMP som man laddar ner från GIMP.org som också är ett bra effektprogram. Här har vi då GIMP. Det är en gratis version utav Photoshop som, ja, det är bara fritt att ladda ner. Så vad man kan göra då till exempel är att man kan öppna program där man till exempel vill ha någon effekt som en laser eller stråle eller en pistolskott eller liknande. Så kan man lätt ladda ner det. Jag menar, föra över det. Här till exempel på den här bilden kanske man vill ha en laserstråle som kommer ut därifrån. Då kan man använda sig utav till exempel penseln här och bara ändra till kanske hårt eller mjukt ljus beroende på vad man ska ha. Och sen ändrar man bara färgen här till om man ska ha blått. Och sen ändrar man opaciteten här för att det inte ska se ut som att det är gjort i Paint. Sen kan man ändra skalan. Och det ser man ju när man börjar måla vad den har för skala. Nu tog den kanske inte. Där har man den. Där var det väldigt litet. Så då kanske jag måste göra om det igen. Blått ska det bli. Om man nu får till färgen. Sådär. Här blir det väldigt tunt då. Så då får man ändra det. Kan man ta hårt ljus. Ta en större cirkel. Till exempel sådär. Sådär, nu har jag fått upp cirkeln. Och nu ser ni att strålen blir mycket större. Och det där var ju ojämnt och fult som bara den. Men grejen är att man kan ändra det bäst man vill. Sen kan man öka på och få olika typer av nyanser. Så att det här är ett enkelt sätt att göra genomskinligt på. Man kan också göra allting möjligt, klona delar av bilden med hjälp av klonverktyg för att få bort händer som håller i figuren ifall den ska flyga. Man kan smeta ut saker ifall man vill att det ska se ut som den går fort. Så nu kan jag få det att se ut som att det dras i själva figuren med hjälp av att dra ut delar av den så här. Som om den vore i fart. Så det går att göra hur mycket som helst. Det är färgsprutan. Det är fylla i. Det är vinkla på en bild till exempel. Så man kan få den att bli sned. Man kan röra den åt alla möjliga håll. Man kan göra en falllucka grej så att den blir vänder på sig. Eller, vad heter den nu? Falllucka grej så att den vinklar på sig på något vis. Så det ser ut som att den öppnar sig som en dörr. Eller falllucka, vad ni nu vill. Det finns så mycket effekter i det här programmet så att det tar en hel dag att lära sig. Alla effekter.
Men om vi ska ta en ny bild och ta bort den här gamla, så kan vi ta till exempel någon bild med ett vapen på, eller en film, en filmbit från någonting, beroende på vad vi ska ha. Så kan man ta den där, så klickar man bara bort den så där, så har vi den här bilden då. Och då kan man ta och öppna en annan bild som man har som man har laddat ner från effektsidan där, som också är länkad, där man har färdiga skotteffekter där de är lagd i detta GIMP-program, så att bakgrunden är borttagen, så man kommer på en gång åt själva effekten man vill ha, det vill säga eldflamman från en pistol till exempel. Och då går man bara in och så har man gun package här, öppnar man upp där. Sen tar man att man ska se det som, ja, där ser man då vilken bild man har det. Då väljer man, ska man ha k-pistelled, elddrag framifrån, eld från, vanlig eld från sidan, k-pistelled snett uppifrån. Sen kan man ju förstås alltid vinkla de här, men jag tror jag tar den här stora eldflamman. Och då byter man bara verktyg så att man kommer åt det här greppaverktyget. Och då så ska det väl gå som så att om det är det verktyget man tar, och så ska man ta, vad är det, markera omvänt tror jag det är. Det ska i alla fall gå att kopiera den, och sen bara klistrar man in på den andra bilden. Så där. Och så ser man till att man har rätt verktyg. Det finns ju olika här. Där har man för att förflytta den bra. Här har man för att arrangera den. Här har man för att rotera den. Och jag tror det här är... Nix, det är inte rätt. Det är skala förminskning. Där har vi den. Skalaverktyget. Så skalar man bara ner den där effekten. Så byter man till att förflytta den. Och nu är den ganska mycket utanför bild. Så kanske vi måste ändra det där lite grann. Så trycker man bara på ångra. Så tar man förflyttningsverktyget. Kanske man ställer den så där. Just nu är den väldigt stor för Ironhide bak i. Nu ser den ut som en eldkastare. Men det får väl duga. Så ser man ankaret här utanför. Trycker man bara på ankaret. Och voilà! Ironhide har helt plötsligt fått en eldkastare. Med rätt ljuseffekt och allting. Bara ta förstoringsglaset och se på resultatet. Sen kan man ju efteråt använda sig av vitfärgen. Och ta färgspruta. Och dra ner opaciteten. Så att den blir ljusare. Ändra så man får det riktigt bra. Och så kan man dra vitt på Ironhide så här till exempel och dra ner tills man får så att det ser ut som att Ironhide påverkas utav elden. Det vill säga man ljusar upp delar utav den. Och så ändrar man bara ljuset så att man får det allting att se rätt ut. Så då ser det ut som att det verkligen är en eld där. Det här tar ju en smärre evighet att få riktigt bra, men här har man grunden till en enkel animationseffekt. Så det är väl allt för mig. Tack och hej!